att den som inte är musiker och framförallt den som inte är blockflöjtslärare skulle kanske tycka att det där lät ju bra. Och då skulle jag säga att det tycker jag inte det gjorde faktiskt, för att det brukar ju gå bättre. Jag har inte spelat de senaste åren alls nästan, och jag tar fram flöjten någon enstaka gång och spelar den här musiken, och ja, jag tyckte väl det gick lite halvbra kanske. Några felslag så vart det väl rätt bra där då kanske. Och jag har ju spelat de här låtarna sedan 1985, tror jag inte, men i alla fall nästan.